ska jag hänga först, på honom. Först här, sen kan det. Stopp! Hur säger du? Här, vi börjar med en lätt fråga. Jag ska alltså identifiera dig själv bland de här två. Vem av dessa två alternativ är Kalle Olsson? Till vänster. Till vänster. Du kände rätt. Det var det. Ivan Drago och Kalle Olsson. Ska vi se alternativ? Stornotan. Stornotan. Ska vi se alternativ nummer två här. Här letar jag efter Per Bäckman. Där till höger. Hur tror du? Helt säker på det? Mm. Det är som Gullet. Gunvald Larsson och Per Bäckman. Väldigt lika måste jag säga. Ja, faktiskt. De är lika griniga kanske. Här letar vi efter Andreas Lind. Nu får du ta och välja, får tänka för länge. Höger. Höger. Ska vi se om du hade rätt. Ja! Alla rätt hittills. Andreas Lind och Blofeld från Bondfilmerna. Nu ska vi se, Christer Brostedt letar efter här. Det kan jag också. Vänster. Vänster. Nej, det var Svennis. Så 3 av 4 rätt, alltså var ganska bra. Och var du tittar inte ens på den, utan bara slå till det så går du vidare. Stopp, stopp! Stopp, stopp, stopp! Stopp, stopp!